34 000 ledige. Det tallet kom fram i rapporter i Aktuellt i går kveld. Samtidig, uten at jeg visste det, så sa jeg på møte vi hadde i Säffle i går kveld at vi etter ett år med høy i Norge utover vinteren. I dag er det offentliggjort nye tall i Norge. Det er 10 000 nye arbeidsledige siste måned, også i Norge. I Sverige har det hatt 22 000 nye ledige den siste måneden. Og det betyr at i disse våre to naboland så har faktisk ledigheten... Refrengen er veldig enkelt, så at kjenner ni for det så kan ni gjerne henge med. Inte var det viktiga. Fram här på vägen från Karlstad Årjäng, och det satt en chaufför in, men i övrigt var bussen tog. Och det kanske är ett faktum, men så länge har de en chaufför som kör, men med det omsättning som de har här i ledningen, så klart snart så kan de automatisera även ledningsfunktionen inom det liberala partiet. Och när bussen rullar på något som helst, utan ledning och utan läget, så blir ju ansvaret för socialdemokrater oerhört stort. Jag vill understryka det. Nu har de hållit på i 6 år och de kom in i många fina löften om det skulle inget kärnkraftverk landa, så det skulle bli 4 år. Verka till att det finns inte längre, så det hade blivit stött någon annan. Men det är en utomordentligt skicklig människa, och vi ska omedelbart sätta in hela arbetsmarknadspolitiken med all dess styrka. För andra så måste vi få fart på investeringarna i landet. Vi har ett brett program för det. Vi får få fart på byggen. Jag vill fråga från en... Jag ska förklara för oss...